Hej. Den är Josefin. Hon är på arbeid. Men hon är sulten efter en riktig god pizza. Problemet är, vem ska hon ringa till? Hej, jag heter Francesco. Och jag kommer från Roma, som du kan höra från min italiensk accent. Och jag har lige öppnat en ny pizzeria i Brunshøj. Pizzeria mamma mia, en äkta italiensk pizzeria. I min pizzeria vi leva många forskeli pizza, margherita, broccoli e taleggio, liksom denna pizza med bresaola, rucola salet, parmesan, och så leva vi bruschetta italienska villosbrod. Vi leva många forskeli passarata, italiensk sandwich, och så bär vi för en bröd. Och det hela med stil och smil. Pizzeria mamemi.dico. Kom hos mig på vårt fantastiska italienska specialitet. Ring och beställ din mat till Hauhentning på telefon in Alfias Fias 1173 eller besök oss i vårt lokala stryk Glunsevai 4-4. Bronson. Hi.